Sådär. Då är jag på plats. På norra Ornö. Och jag står mitt på en gammal skogsbilsväg här. Och jag är på väg in i det här Nybysjöområdet som det heter då. Ett stort sammanhängande skogsområde. Faktiskt södra skärgårdens största sammanhängande skog. Så det är riktigt härlig vildmarkskänsla på det här området. Jag var ju här förra året vid samma tidpunkt ungefär. Då var det plusgrader och regn. Men nu är det strålande sol. 3-4 minus. Lite snö på backen bara. Så det är riktigt härligt krispigt vinterväder. Ja. Tänkte ta er med i alla fall. På det här dygnet ute i skogen. Visa lite utrustning. Ja, ha det bra. Jag ska följa den här vägen nu här i 300 meter till ungefär. Sen är det bara ut i terrängen. Skvattram. Det luktar fantastiskt gott. Hela skogen doftar. Där är jag. Sikta på den där viken där. Dit, sen följer jag stranden. Bort till min markerade lägerplats som ni ser där. Nu har jag hittat en stig här som går till vattnet. Jag har Nybysjön här nu. Precis. Bara några meter ifrån mig. Ja, nu är jag nere vid Nybysjön. Ska följa sjön här en bit. Bort till en liten klippavsats där borta. På andra sidan där. Syns nog inte så bra just nu, men det är ett fint ställe där i alla fall. Med fin utsikt över sjön. Där ska jag slå upp tältet. Oj, oj, oj. Det är en rovfågel precis ovanför huvudet här. Kolla! Det är kanske en havsörn till och med. Fick bara med lite grann av det här, men den kom helt ljudlöst. Seglade ovanför huvudet på mig här, 20 meter ovanför mig, ungefär. Häftigt. Det här blir perfekt. Helt fantastiskt.
Ja, sådär. Nu har jag fått upp tältet. På den här turen så har jag som sagt med mig en ny modell från Seek Outside. Seek Outside Silver typ. Det här är en tvåmanskåta. Men du kan också använda den som ett solotält. Och då kan man ha kamin i tältet också. Perfekt här på vinterturer faktiskt. Så här ser ni kaminen. Och där jag ska ligga då. Det är två ingångar på det här tältet också. Där har ni kaminröret. Helt fantastisk utsikt har jag här ikväll. Det börjar skymma nu ordentligt. Jag är på en liten klippa här. Med utsikt över Nybysjön. Så nu ska jag bara krypa in i tältet. Brassa käk. Ha det gött. Det börjar bli riktigt kallt nu faktiskt. Och mörkt. Så vi syns in i tältet. Jag fixar lite eld nu här. Det blir bra. Den brinner fint. Sådär. Kan man ta en liten sån här bit. Nu bara stoppa in. Smarrigt. Jag har sagt att jag älskar bacon. Jag tror att jag har nämnt det förut på film. X antal gånger. Man kan inte säga det. Man kan inte nämna det för ofta. Bacon är liksom. Det är som ett måste när man är ute på tur. Det är sån jäkla. Det är så jäkla gott och det är sån stämningshöjare. Ja, det är helt underbart helt enkelt. Vi ska ställa på den här på kaminen. Se om det blir någon värme här. Då flyttar jag på kameran så att man ser lite bättre. Där. Ja. Och det är så perfekt för att den här stekpannan, den ryms på kaminen här. Och det gör också min kaffepanna. Som vi har här. Det här är liksom mitt kökskit kan man säga. Min kaffepanna. Som jag också använder för att koka upp vatten. Till min torrmat. Och i här så ryms kåsa och en liten gasbrännare om man skulle behöva det. Men ikväll så tänkte jag faktiskt laga mat direkt på kaminen här och koka kaffe. Det är inte lätt att filma här, det ska ni veta. Inte nog med att det är mörkt. Det är ganska mycket stora temperaturskillnader också. Det blir varmt, det blir kallt, det blir varmt. Det blir imma på kameran. Det är ett jäkla meck. Jag gör det bästa av situationen. Det
En sak är säker, det är att det mesta brinner. När man väl har fått upp värmen, då kan man kasta in nästan vad fan som helst i den här kaminen. Fuktiga pinnar och allt möjligt. Det tar sig ändå. Men det brinner upp jäkligt fort, det ska man komma ihåg. Så man får mata på ganska ofta. Jag vet inte om ni ser det, men kaminen blir ju helt röd här. Man får upp värmen ordentligt. Jag vet inte om det syns som jag släcker pannlampan här kanske. Det är otroligt varmt. Men den svalnar väldigt fort. Svalnar på några minuter när elden har slocknat. Jag får ju ganska mycket frågor om just utrustning. Och det var därför att jag tänkte att jag skulle fokusera lite mer på utrustning i just den här filmen. Visa lite de grejerna jag har med mig. Och en grej som jag faktiskt inte har visat ännu. Men jag har visat den förut för länge sedan. Och den har funnits i många, många år. Det är den här gaslyktan från Primus. Alltså den är riktigt mysig och väldigt användbar. Om man inte är beroende av ha låg vikt på packningen. Så kan det vara värt att ta med sig sån här. För den här inte bara skapar en otroligt mysig belysning. Den värmer också upp tältet väldigt snabbt och får bort all kondens. Och jag gillar det här gula skenet. Det är riktigt mysigt. Och en sån här gastub räcker ju ganska länge faktiskt. Så den här kan man ha igång hela kvällen. Slipper man använda pannlampan. Pannlamporna har ju ofta sån här vitt sken. Ganska omysigt faktiskt. Men praktiskt när man ska hitta i packningen. Fan, nu slänger jag på lite mer här. Nu börjar det slockna. Jag hittade! Hittade en sån här tallgren här utanför som har blåst ner. Och den har räckt nästan... Ja, den räckte i 2 timmar nu här. Så att jag kan slänga på lite småbitar här då och då. Ja, vad kan man säga mer? Ja. Det här tältet är ju helt optimalt för en person med kamin. Det kan man ju säga. Man har gott om plats. Förpackning och jag kan ligga hur jag vill här. Och det här är ju även gott om plats för 2 personer. Skulle faktiskt kunna ligga 2 personer med kaminen här också om man tar det lite försiktigt. Jag gillar det. Och jag hade ju samma kamin med mig till äventyret jag var på i höstas nu vid finsk-ryska norska gränsen. Fast då hade vi ju ett Seacadside Cimarron med oss, ett 4-manstält. Och det funkade också bra, men man kände att eftersom tältet var mycket större så var det ganska, det var kallt liksom längs sidorna. Så man ville ligga ganska nära kaminen. Tältet blev snabbt kallt när elden slocknade. Så att i det här tältet så känns det faktiskt lite varmare. Eftersom det är mindre. Jävlar, nu har det slocknat här. Det är dags att gå och sova. Och jag tänkte passa på att tipsa om lite fler saker som har med sovkomforten att göra.
Till att börja med så sov jag endast i understället. Det är sällan jag behöver mer kläder i sovsäcken. Men det är klart, skulle det bli kallt så kan man alltid dra på sig en extra tröja. Men jag har ett sån här nätunderställ från Aclima. Riktigt praktiskt. Jag har det när jag vandrar, om det är lite kylt ute. Andas väldigt bra samtidigt som det värmer. Och det är perfekt att sova i. Som pyjamas då. Mössa på huvudet. Varma sockor. That's it. Och så liggunderlag, om man kollar på liggunderlaget här, så har jag ett cellplastliggunderlag i botten. Ett extra brett. Perfekt så här på vintern. Det skyddar mot snö och så. Väta. Ovanpå det så har jag ett X-bed. Upplösbart. Synmat. Och sen min vintersovsäck. På det då. Från Marmot. Den klarar minus 29 grader. Så det är den kanske lite varmaste laget just ikväll. För att nu är det inte mer än kanske 3-4 minus. Men det är mysigt. Man kan öppna upp bara i sånt fall. Sen kan jag tipsa om hur man kan göra en väldigt skön kudde också. Det man kan göra är att man tar... Man kan ta en packpåse. I det här fallet tar jag en sån här kub. Den här är perfekt som kudde. Perfekt höjd på den. Och fyller man den med sina kläder då, som man inte har på sig. Så blir det mjuk och skön. Men. Ja, här har jag ju dunjackan till exempel. Men. För att slippa ha det här prassliga materialet direkt mot huden då, eller mot ansiktet, så kan man dra en sån här merinoullsbuff över packpåsen. Det blir som ett örngott. Då tar man den här buffen bara. Drar över här. Där har man en superskön kudde. Helt perfekt. Så man behöver inte ta med sig en massa extra grejer, en extra kudde och sådär. Det finns ju fler kuddar som är extremt lätta och tar extremt liten plats. Men det här, jag har faktiskt kommit fram till att det här är nästan det skönaste. Att fylla en packpåse med kläder och dra en buff ovanpå. Så kan man, blir den för tjock så kan man bara ta ur kläder. Eller lägga i om man vill ha den tjockare. Så ett litet tips. För att få en god nattsömn. Nu är det dags att krypa ner här. Det går att lyssna på, det börjar snöa nu lite grann här. Så det går att lyssna på snön som faller mot tältdukarna här.